allihopa och varmt välkomna ska ni vara till en ny video här på kanalen. Så idag så ska vi ta och kvala in till Weekly League med ett 85x10 paket. Det är alltså vintervilde paketet. Sen ska vi även ta och öppna ett partybag paket och avgöra den 11:e och sista spelaren. Så det kommer bli en riktigt, riktigt rolig video det här. Och jag vet, Danny Aarons la precis ut en sån här video också, men idén är inte tagen ifrån honom. Allting var redan inspelat när han la ut sin video, så att ni vet. Inte för att det spelar någon roll egentligen. Men gillar ni videon får ni jättegärna ta och slänga en tumme upp. Och glöm inte heller att prenumerera på kanalen och slå på ringklockan. 10 000 är vårt nya mål. 10 000 innan januari. Kan vi lösa det? 10 000 är riktigt svårt innan januari, men jag tror verkligen att vi kan lösa det tillsammans. Ni och jag tillsammans. Let's go. Men vi tar och hoppar in i videon. Vi ska alltså ta upp den här paketen. Och de spelarna som vi får här ska vi alltså försöka och kvala in med till Weekly. Inte scroll. Det har faktiskt Melker helt rätt i. Vinterfestspelarna är längst bak, så får vi en riktigt sjuk vinterspelare, då är han längst bak och det blir lite. Jag kan alltså börja längst fram. De sjuka guldspelarna som vi har, eller som finns, de har vi redan. Vi har redan Neymar, vi har redan Mbappé. Visst, vi kan få Messi och Ronaldo, men ja, vi börjar längst fram. Vi kör scroll. Vi kör scroll och vi börjar längst fram. Lego. Där är paketet öppnat. Casemiro är första spelaren. Vi är alltså längst fram, så det här är ingen duplicate. Det här är alltså vårt bästa guldkort som vi har fått. Det är inte skitbra faktiskt. Andra spelaren, Lloris. Vi har vår målvakt i laget i alla fall. Vi har vår målvakt. Tredje spelaren är Varane. Det är riktigt bra för vårt lag. Let's go. Let's go, let's go, let's go, let's go. Fjärde spelaren, Jong-min Son. Det här betyder dock att det här är duplicate och vi har inte fått en vintervilde. Riktigt, riktigt bra lag än så länge. Femte spelaren, Suarez. Det där tar vi. Det där tar vi. Vi har en anfallare i laget också. Müller är sjätte, sjunde. Vet inte, jag har ingen koll längre. Mats Hummels. Vi har en mittback. Bra lag än så länge. Bra lag än så länge. Sergio Busquets. Vi har en länk till Suarez. Den tar vi alla dagar i veckan. Jajamän. Och det sista kortet nu kanske. Bonucci, vi har återigen en till mittback i laget. De Vrij, vi har en grön länk med mittbackarna. Vilket jäkla paket. Det där är alltså paketet, inte världens bästa paket. Det där är alltså de 10 spelarna vi får använda i vårt lag. Helt okej alltså, det där är helt okej. 85x10 kommer avgöra vårat Weekly League-lag, vårat kvallag. Och här har vi alltså den 11:e spelaren i ett vinterpartypåse. Det kommer bli jäkligt nice förhoppningsvis. Just nu har vi inga ytterbackar i laget, vilket kanske inte jag vill ha. Jag kanske inte vill ha en ytterback till det här laget. En Hakimi kanske, men jag tror inte jag får. Jag får nog ingen kemi till resten av laget. Och det här är alltså den 11:e spelaren till vårat lag. Kom igen nu då. Vem är det här? Nej. Det är väl en helt okej spelare, men vad tusan, inte en Diaby. Jag får inte kemi med honom. Pace i alla fall. Den här killen kommer att få spela ytterback i vårat lag. Ja, men det här är ju ändå, ja, men helt okej. Det hade kunnat vara sämre. Där har vi alltså våra 11 spelare och det är dags att bygga lag. Här är vårt lag, vårat 85x10 lag plus en vintervilde spelare i Diaby. Så här ser laget ut och vi har även uppgraderat de korten vi har fått, så att ja, men det är lite roligare att spela med lite bättre kort, lite roligare kort. Det blir roligare för er och för mig. Och så här ser i alla fall laget ut. Så vi har Sergio Busquets på högerkanten, han kan inte se. Men det är i alla fall en Busquets på högerkanten. Så får en kemi med Casemiro och Suarez. Vi har även gjort Müllers flashbackkort med Mats Hummels på CDM och Diaby på vänsterkanten. Sån som vänsterback med Varane och Lloris. Och sen har vi De Vrij och Bonucci här på högersidan. Det kommer bli svårt, det kommer bli roligt, men vi tar och hoppar in i lite matcher. Alltså andra matchen nu, vi var disconnectade i vår första match för vårt internet, vi tappade internet gjorde vi. Så nu har vi alltså vi har en förlust där, jättekul. Men vi hoppar in i den andra matchen, let's go. Ladies and gentlemen, it's match day. Andra matchen, Prido FC, vi har ett nästan ett Bayern München-lag. Spännande. Jag lärde mig att, vet det? Nej, domaren! Kolla här, är ni med här? Woo! Nej, låg batterinivå! Kolla, vi gör sån där touch där, och sen bara... Icke räddning! Spagat, Hugo Spagat! Det är lysande, kolla, skickar vi långt bara för då? Så tar han den med ryggen! Ja, så var det med den.
Müller till Suarez. Era stolpe in från Suarez. El pistolero. Nu får vi jobba defensiv. Åh, oh, Lloris, vilken målek. Casemiro. Det är Müller. Kolla här då. Busquets! Vilken traktor vi har på högerkanten. Han är fysisk liksom, han är snabb. Han kan ändå göra... Nej, vad fult! Vart är kortet? Vart är det röda? Nej, vad billigt! Borte! Han limmar den där alltså. Oj. Nej, jag orkar inte. Jag spyr! Nice. Vi har förlorat 2 matcher nu. Första matchen skulle vi inte ha förlorat, men vi disconnectade ju som sagt. Nu förlorar vi den andra. Tredje matchen och vi möter Caprison. Det här är ju ett starkt lag alltså. Nej. Det här blir tufft. Eller blir det det? Jodå! Thomas Müller! Jodå! Där har vi en! Flashback! Thomas Tåg. Nej! Ja då! Thomas! Nej! Jag tänkte om jag skulle runda sig, kom ju för nära! Sergio Busquets! Nej! Nej, det var inte offside! Skjut! Röd tajma inte! Thomas, nu då! Stick då! Jag vet knappt vad jag håller på med. Han leker ju med oss. Vad ska vi göra? Skicka hjälp! Den Suarez! Bort! Bort! Det är så kyla! Mycket bra! Och så sticker vi! En loftad kik! Till Suarez! Bort det! Jodå! Det är 3-0! Och det är vår första vinst i kvalet! Fjärde matchen är expect to lose! Roligt namn! Kolla här, han är helt borta! Och sen är vi borta, men han är borta igen! Vi lurar honom, vi var inte borta utan vi hade helt, eller full kontroll! Klart vi ska spela med! Ja, men vad är det för målvakt vi har? På riktigt? Absolut, Simi. Jag frågar... Men vad gör den här muppen? Vi går in igen. Vi går in i vår fjärde match. Grunden, boys. Bra lag. Eller helt okej lag. Han får alltså fram den bollen. Alltså jag fattar inte. Vad ska jag göra? Men nej! Vad dåligt! Straff! Bra domar! Inte skitbra straffar, vi lägger den nere i höger hörnet. Orkar man eller? Vi ligger fortfarande 1-2, vi får vår andra eller tredje disconnect för dagen. Let's go! Fjärde matchen för fjärde gången. Bremen FC, han har ett fullt guldlag. Det här ska vi ändå ta, han har Martial, han har Pepe. Det här ska vi ta och vinna. Men där, stick då Mille! Borta! Ja då! Det var inte borta utan det var första toppen. Jarra! Thomas Müller! Bra Matsa! För tusan Matsa! Jodå! Vilken boll! Nej, han missar! Hur kan han missa? Suarez! Nej! Suarez! Nej! Busquets dock.
Busquets beter sig mig, kolla Busquets. Titta Busquets, titta Busquets. Titta Sergio Busquets. Kolla här, kolla här. Sergio Busquets! Vilket mål! Det där är Sergio Busquets mål alla dagar i veckan. Vilken ser du länken mellan Suarez och Busquets? Kolla här då. Kolla här då. Kolla här då. Chippen! Ändå mål! Ändå mål! Han löste chippen! Vi är 2-2. Femte matchen, dominant FX. Titta där. Titta där, Sergio Busquets, Sergio Busquets, Sergio Busquets. Vad gör mina backar? Kolla här, hittar vi den här passningen? Oh my God. No, God! Oj, oj! Ja, en gång! Luis Suarez! Det är nya emotes. Det är nya emotes. Och det är mål. Det är Luis Suarez. Det är Luis Suarez. El Pistolero. El Pistolero med assisten. El Pistolero med assisten. El Pistolero med assisten. Hejdå! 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 Let's go! Sjätte matchen tror jag och vi möter Eusebio Mid. Herregud! Aj. Frågan om vi bara ska lämna den här matchen. Nej, vi väntar lite. Jadå! Thomas Müller! Vi ska inte lämna någon jäkla match! Det är ju larvigt. Busquets, Busquets är key. Han är key, han är key. Gör det! Och så försvarar man så där. Då blir det lätt så. Vi tar och lämnar och hoppar in i nästa match. Nästa match, sjunde matchen tror jag det här är. The Brofits. The Brofits. Brofits. Passa. Jo då, Casemiro får göra sitt första mål. Blanc kommer inspringa. Vad ska vi göra då? Hittar vi den eller? Nej. Jo då, nej! Bombaklott! Den här matchen ska vi vinna. Diaby! Vad hände där då? Nej, han hittar den bland alla människor som hittar han alltså honom. Jarra! El Pistolero! Kul. Ah, vad dåligt! Herregud alltså. Woo! El Pistolero! Nu har vi dock pressen på, vi har pressen på, vi har pressen på! Hinner vi sista? Nej! Nej, vi hade ju det här! Rainbow... Oh, straffar direkt! Nu är det straffar! Nej, han tittar dit. Jag tror han tittar dit. Aj. Det här är inte bra. Ja då, kom igen nu. Vi förlorar aldrig på straffar. Vi förlorar aldrig på straffar. Han tittar alltså. Han tittar höger. Han tittar mitten. Han tittar höger. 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 Vad är det för straff? Vad är det för straff? Vad är det för straff han lägger? Han tittar på den. Den här killen tittar alltså. Han lägger mitten, han lägger mitten.
lägger vi också mitten. Tittar höger, tittar höger, tittar höger, tittar höger. Okej, okay, vi lägger mitten igen. Lägger mitten igen. Lägger mitten, vi förlorar aldrig på straffar. Vi förlorar aldrig på straffar. Han lägger i mitten. Vi lägger ner till höger. Jära! Bonucci avgör! Och vi ska spela Weekend League. Let's go!